Hej! Det har verkligen varit ett annorlunda år. Sedan början av mars har ingenting varit sig likt. Och jag vet att det stundtals har varit riktigt kämpigt för många. Men svåra tider är ofta fulla av nya lärdomar. Och det här är inget undantag. Jag vill med den här julhälsningen och med hjälp av våra verksamheter dela med mig av tre enkla men viktiga lärdomar som jag försöker följa varje dag. Tvätta lite, men bort med smutsor, bort med sand. Mellan nivå ovanpå, ligga tumme båda två. Tvätta liten hand, bort med smutsor, bort med sand. Vi på Adolfina förskola vill önska er alla en riktigt god jul. Och glöm nu inte att tvätta händerna noga. I vanliga fall brukar vi träffas inne på träffpunkten. Men i dessa tider får man vara lite kreativ och göra andra aktiviteter. God jul önskar vi från träffpunkten i Rydebäck. Och glöm inte att hålla avstånd. Hej, vi volontärer önskar en god jul till er alla. Och glöm inte att hjälpa varandra. Här hult nu i juletid. Under det gångna året har vi kommit längre ifrån varandra. Men samtidigt har vi blivit påminda om hur mycket vi behöver varandra. Vi har också upptäckt att det oftast går att ställa om i svåra tider när det verkligen behövs. Med de lärdomarna i bagaget vill jag passa på att tacka er alla för ett fantastiskt jobb under det gångna året och önska er en riktigt god jul och ett gott nytt år.